Ge mig den upplysningen. Nej, det var inte... Du ska väl ha foten där hela tiden? Ja, jag ser det. Nej, det var inget kul. Den står inte kvar. Men du, och pedalen blir du inte om alls? Nej. Stäng. Och det tusen är katastrof. Nej, det här var inte kul. Ta lite vatten bara. Ja, det är därför jag inte... Nej, miss. Ah! Nej, det blir inget kul. Du, jag kan... Oj. Här är barnen. Nej, det här var kanske inte så roligt. Det var förstånd, var det. Ja. Oj. Men nu är det inget vatten kvar till mig. Nej, men nu börjar det komma. Ja, det gör det. Nu ser den väldigt bra ut. Titta. Ja. Nu har det börjat bli nästan som en... Så ja. Som en... Jag vet inte vad jag ska kalla det. Jag tror att jag ska börja mitten här nu. Ja, lite jag löst. Ser du? Du blir rädd varje gång den kommer igång. Ja, det hade du också blivit om du hade... Jag tänkte nu börjar få något som liknar åt i alla fall. Så ja. Nej. Så ja. Och så framför där var det jag lyckats mödosamt bygga upp här. Pressa upp den lite. Så ja. Mm. Nu blir den bättre. Nu har jag fått lite form på den. Ja, så ja. Med betoning på lite. Ja, det var fruktansvärt dåligt. Nej, det tycker jag inte. Nu kom. Aj, jag ger upp. Nej, det får du inte göra. Nej, ja, det ser inte dåligt. Ge upp är ju inte bra. Så, nu har vi fått en liten här. Ja. Den är abstrakt väldigt konstruktion. Ja, det blir. Så, tack. Varsågod. Så här blir det. Så.